Tack så mycket, underbart. Texten på den allvarliga dörren led. Vi har besök till mellan 9 och 12. Vi måste göra en utvärdering. Har en skandalösa plädering. Här är institutionell lille vän. Var inte så kontroversiell, kan du vara sen. Stannar jag över natten på vår institution, så hamnar jag ändå här förr eller senare. Nej, nu kan jag inte vänta längre. Vi bryter upp alla lås. Släpp ut ormarna från seminariet. Släpp ut rädderna från seminariet. Släpp ut ormarna från seminariet. Släpp ut ormarna från seminariet. Släpp ut rädderna från seminariet. Släpp ut ormarna från seminariet. Det finns ränderna från seminariet. Jag vill inte stanna här. Du måste. Men då blir det tvång. Det är för din egen skull. Kan jag inte få gå ut? Det är visst instängt här. Vi gör ingenting. Du kan öppna ett fönster. Men jag har ingen att tala med. Vi gör ingenting. Det kommer en man från hälsoskyddsnämnden som brukar vara pratsam. Men det blir så kallt här inne. Det gör ingenting. Livet består av paradoxer. Nu bryter jag upp alla lås. Släpp ut ormarna från seminariet. Släpp ut ränderna från seminariet. Släpp ut ormarna från seminariet. Släpp ut ormarna från seminariet. Underbart.